Göran Lindblad, egen företagare, riksdagsledamot, jag är också tandläkare. Under mina 13 år i riksdagen har jag de sista 6 åren representerat riksdagen i Europarådets parlamentariska församling. Europarådet sysslar med mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstat. Jag har varit ordförande i det politiska utskottet som är Europarådets viktigaste utskott. Jag hoppas att jag kan få förnyat förtroende för att kunna driva Sveriges sak